Politics, activists, considered one of the three heads going to host breakfast with Durden. Therefore, PRB at FN protesterar mot avrättningar i Iran och tillsätter en kommission för att uträtta detaljerna kring dem. Nästa talare är från iranska arbetarna kommunistiska partiet Hekmati Sivan Karimi. Det här var från iranska flyktingarnas riksorganisation utan gränser, Sivan Karimi. First of all, I want to offer the mask on.